Hej allihopa, idag ska vi köra Prison Break. Det är, eller man ska typ fly från, fängelset. Ja, då ramlar man ner här. Vi rymde ut genom toaletten. Jag ser ingen utgång än så länge. Det finns ju ingen utgång. Ska man gå ut genom staketet eller va? Nej. Var det här vi åkte ut? Ja. Men va? Men va, det här är nog fel. Man kan inte ens komma tillbaka. Kanske man ska ta den här ballongen. Nej. Det finns ju ingenting här. Men det är någonting som är fel här. Man kan inte göra någonting. Oh! Nej. Men va? Här är det något. Så ja. Blablabla. Okej, hoppa på stenarna. Det är väldigt djupt. Nej, det är inte alls. De vet inte ens att det finns någon gång här. De hittar ingenting. De bara är där i kloakerna. Okej, förresten. Det här är del 1. Och det är under jorden. Oh. Inte under de här skulle jag tro. Ja, det var det. Ja, det går inte. Det tar jättelång tid att respawna. Undrar hur lång den här Robin är. Men den där är ju svår. Sen då får man ju stå typ där. Och hoppa över. Hopp. Åh. Den var ju jättesvår. Vad kostar en skip då? 35? Oj, för en skip. Och där har någon hittat ut. Oh, han var bra. Men va, hur gjorde han? Jag är ju jättedålig på obbys. Det här går ju inte. Så och så. Yes. Så då är det bara den här. Nej! Det lilla. Och varför dör man bara för att gå på lite såna här? Vad, jag nuddar den inte ens. Alltså, kan man inte bara respawna på en halv sekund? Istället för att när man ser på när kroppen flyger iväg. Varför behöver man... Det går inte ens att hoppa. Varför behöver man superspeed? Det här är ju superjump. Man behöver chop. Där. Jump coil. Flying carpet. Det behöver man. Då skulle man kunna klara hela obbyn på
10 sekunder typ. Så. Och så. Nej! Alltså den där lilla. Hur gör man på den? De stora är störst problem. Men den där lilla i slutet. Man kan inte ens vara nära den. Det är här man ska hoppa. Äntligen. Oh, don't touch the lava. Bla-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 
Så, den var enkel. Men då fortsätter vi. Okej, level 2. The Vents. Oh. Lava. I kloak. Nej, inte kloak. Men vad är det här? Lufttrumman. Nej! Så. Man kan flyga där. Oh no. Nej, finns det ingen checkpoint? Var det någon checkpoint där? Jep, det var det precis där. Okej, skynda, skynda, skynda. Yes, jag hann. Skynda, skynda, skynda. Yes, jag hann. Kör, sprid. Och spring. Spring, spring. Yes. Ja, han. Oh, där är han. Ja, han i kapan. Eller så väntade han bara in mig. Enkel. Det vänts. Oh. Jo. Vad är de där sprutar ut? Jag vet inte ens om vi kommer klara hela den här på en video. Undrar om man... Oh, jag ser ljuset. Undrar om man ens, vad heter det, kan komma härifrån. För det kommer säkert bara ute ur cellen. Oh. Vart är jag nu då? Kan man hoppa upp där? Nej. Vart är jag nu då? Där kommer jag ifrån. Jaha, det var där man ska stänga. Där ska jag inte hoppa ned och ta, ja. Klick. Yes, nu försvann den. Klick, klock, klack. Men va? Jag kan inte komma där. Men va? Vad är det där? Vad ska jag nu då? Ah, det var den. Men va? Är vi tillbaka nu? Nej. Klick. Nej, va? Men va? Behöver man något? Ah, keycard. Man behöver keycardet. Man ska hitta keycardet i väntan. Varför gör inte de det och tar keycardet? Okej, okay, här då. Finns det något här? Nej, va? Jag dog. Där ska jag inte hoppa ner. Fel håll. Så, okej, okay, dit ska jag inte gå.
Här ska man. The key card. Så ja. Yes, men hur kunde den öppnat innan man ens hade lämnat in det? Ja, där kan man gå. Klick, klick. Hopp. Och hopp. Oh, vart är jag nu? Oh. Vilket steg är jag på nu? 12. Och kan man göra så här? Jag trodde inte att det var... Jaha, man kan inte gå på den. Jag trodde inte att det var så. Var det inte att man skulle... Man skulle väl gå tillbaka? Just jump on the chair. Undrar om det här var en omväg nu. Tack, du väntar. Men va? Det finns ju flera. Oh, don't chat me. Oh, va? Okej. Okay. Vänta, Jimmy. Ah, då siktar. Och spring. Så ja. Och klättra upp. Oh. En checkpoint. Där ska jag väl... Va? Vart är jag nu? Va? Är jag tillbaka i... Nej! Det där var ju en omväg. Man kunde ju bara gått i väntan. Ah, han aktiverar laser. Aktiverar lasergolv. Oh. Floor is lava. Okej, då ska jag inte hoppa på marken. Bump. Bump. Nej, men det där var ju jättesvårt. Oh. Men va? Det är typ omöjligt att komma dit om man inte får gå på det där golvet. Jag drömde att jag hade en katt. Bum, bim, bum, bim, bum. Och potatis. Hoppa! Yes, jag klarade det! Så ja. Lava hopp. Hur kan man återuppstå bara sådär, bara för att man går på någon... Jag ska testa göra en sån här checkpoint och lägga ut den på min tomt. Och sen ställa mig på den. Och sen om jag dör så återuppstår jag. Fast jag kommer inte döda mig själv. Okej, det ska inte gå. Där. Ah, låt oss gå höger. Jag såg inte det där. Jag kollade inte. Oh. Övervakningskamera. Du ser mig inte. Ooh. Oh, de skjuter. Skjut mig inte. Ah, varför skjuter de baksidan? De skjuter, eller inte åt sidan, bara rakt fram. Bump. Och hopp. Nej, jag dog. Grön eld. Och hopp. Nej, jag dog igen.
Men hur kan det åka igenom golvet? Och kan det bara ta en sekund att bara spåna? Hopp. Och hopp. Och hopp. Och hopp. Och hopp. Så ja. Boop. Så. Vad lång den här Robin var. Jaha, jag är bara på steg 20. Han som alltid har väntat in mig väntar är på steg 17. Jag är på steg 20. Jag kanske ska vänta in han. Ja, nu kommer det här. Förresten. Jag har sett någon annan köra den här. Den är jättekul. Nu kommer jag åka upp till månen. Woho! Mot månen. Crash. Low gravity. Fast här är det, nu är det low gravity. Först var det inte det. Och hopp. Hopp. Och hopp. Och sen där borta kommer man ju vara jättesnabb. Nu är man inte jättesnabb. Kolla, nu är man jättesnabb. Wow. Uff. Jag åker ner mot jorden. Joho! Uff. Man åker ut i rymden och dör. Man har inga gasmasker heller. Uff. Åh nej! Den där var jättesvår. Hur kan det här vara månen? Och varför har de byggt sådär? Kan de inte bara bygga vägar? Boom. Kan det inte finnas checkpoint efter två stycken? Det är jättesvårt, annars dör man bara. Jag har lite liv kvar. Den var jättesvår. Kolla, jag bara dör. Okej, han har kommit ikapp mig. Nu är han också på steg, eller nu är han på steg 20. Så nu är han på väg till månen. Men vem var det då som sprang här? Men va? Det går ju inte. Den är kul, men den är svår. Alltså väldigt svår. Nu får man speed. Men alltså det går inte. Ena benet flög av. Joho. Yes, jag klarar mig. Boom. Bouncy. Yes, nu kommer jag snart klara det här, tror jag. Bouncy. Boom. Boom. Yes, jag klarar det. Checkpoint. Bam. Så ja. Man behöver inga speedcoil om man... Kolla på månbasen inuti. Vi är teleporterade till jorden. Så man kan bli det. Jag är inte alls på jorden. Ah, man måste gå in i den här. Boop. Nu är jag på jorden. Hur kan man göra en teleporterare till jorden år 2022 eller 23? Nu är vi på... I NASAs rymdbas. Vart är jag? Är det bara... Don't touch the water. Jaha, man kunde inte nå vattnet. Men då är det väl bara att hoppa däremellan. Eller kan man det?
Jag hoppar upp så här. Det här är mycket smartare och enklare. Man kan säga att det är lite fusk. Men det är också för att hjälpa er. Här kan man också göra så. Nej. Jag hoppar härifrån dit. Härifrån dit. Så ja. Så. Oh, vart är jag? Oh, jo. Någon som har drunknat verkar det som. Som har dött. Jag har börjat tappa lite av mitt hår på i... Nej, eller jag hade det. I Roblox här. För jag hade ett stort streck i mitten och sen hade jag inget hår där. Så ja. Vilken level är jag på? 3. Nej, jag kan inte vara i the vents än. Eller out of the cell. Eller? Kan jag det? Jo, där är jag då. Man ser mina kroppsdelar ligga där. De sätts ihop igen. Hur många steg finns det ens? Oh. Turbo, vänta och vänta. Och hoppa! Och hoppa! Och hoppa! Och hoppa! Så, det var enkel. Checkpoint. Så ja. Oh. Ah, vänta för en typ båt. Varför är inte du rädd då? Är du snabb? Oh, där är det spånar. Nej, jag dog. Jag kommer inte hinna med den. Huvudblocka båten. Då får jag vänta på en ny då. Jag vet inte. Så ja. Oh no. Oh no. Oh no. Oh. Han är på steg 50. Jag är på steg 32. Hopp. Så. Level 4 tror jag. Är väl. Eller är det? Ja, level 4. Taktopparna. Oh. Nej! Varför blir man inte typ hittad eller så istället? Varför blir man dödad av dem där? Varför blir man inte typ hittad? Nej men va? Den ser enkel ut men jag tycker den är svår. Det är lampor. De dödar den av lampor. Fast poliserna ser den då. Varför skjuter de inte mig? Ser de inte mig? Nej, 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 nej. Kan man inte klättra på det där stängslet? Man borde kunna det. Okej, där, så. Så. Oh, det där var nära. Så. Oh. Kan man krypa? De elektriska grejsmojsarna. Inte nudda dem. Det var exakt det jag gjorde. Min huvud flög i alla fall inte ner. Och hopp. Och hopp. Och hopp. Och hopp. Och hopp. Så ja. Jag flyr med helikoptern. Yahoo! Oh, vart är jag nu? På ett
annat hus tack. Bye bye. Nej. Vart är jag? Jag rimmer. Fast jag är inte klar än. Han är på steg 52. Hur många steg det fanns. Okej, okay, level 5. Crashlandning. Åh, oh, vad kort the rooftops är. Åh, oh, spring på de här. Bra. Kan man inte bara hoppa ner här? Eller dör man då? Jag testar. Ja, man dör. Strunt samma, det är bara att springa på dem igen. Det går snabbt. Akta er poliser, annars skjuter jag. Så ja. Då var det klart. Ta mig om ni kan. Blä, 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 blä. Oh. Nej, va? Alla tracks. Va? Är jag där igen? Nej. Nu är jag i isoleringscellen. Hitta en toalett. Som man kan förstöra, va? Va? Vad menar du? Vad menar du han? Find a tool. Tool? Vad betyder tool? Ah! Så ja. Jaha, man skulle ta det. Okej, jag börjar här uppe. Okej, den kunde väl inte krascha. Kan man krascha den här? Nej. Nothing to see here. Nej, det var det inte. Där ska den vara. Men. Kaching. Så ja. Oh. Hopp. Ooh, level 7. Pipeworks, vad betyder det? Jag tror jag betyder det. Åh, oh, vad stora de var inuti. En fläkt. Åh, oh. Bara genom att du dör en sån dör man. Det går jättelångsamt. Varför dör man då? Bara genom att du dör. Nu springer jag. Så. Åh, oh. Monstermosaren. Åh. Oh. Vänta, va? Rör dem? Ja, det var ett band. Men va? Va? Det sa de väl inget om, eller? Gjorde de? Så ja. Nu klarar jag det. Bara för att jag visste att det var ett band så klarar jag det. Checkpoint. Lava jumps fast med laser och man ska hoppa över dem istället för åt sidan. Oh, sista. Oh. Skip stage. Va? Hur kunde jag dö? Jag nuddar den inte ens. Kan man köpa typ, du kan nudda laser i alla spel för 10 000 Robux. Bump! Så ja.
Oh. Det här borde vara det svåraste fängelset att rymma ifrån ever. För att, vad heter det, sen om man dör så återupplivas man ju. Men de har gjort väldigt mycket, det är som Azkaban. Det här är Azkaban, man ska rymma från Azkaban. Azkaban är fängelset i Harry Potter. Som man får se i trean, jag vet inte om man får höra det innan. Okej. Nu kommer vi upp. Då är The Pipeworks slut, tror jag. Eller det borde det vara. Nej, det var det inte. Va? Vad var det där? Åh, nej. Så. Varför är den dörr där förresten? Jag testar att kolla in den. Oh. Ah, en till dörr. Oh. Mitten var fel. Okej, vänster kanske? Vänster. Höger. Yes, höger. Höger. Nej, det var fel. Vänster och höger. Och sen då? Vänster. Höger, mitten kanske? Nej, det var det inte alls. Okej, då, vänster, höger, vänster, mitten kanske. Okej, då är det nog... Jag tror det. Nej, men vad? Jag trillar ner. Och varför tar det så lång tid att respawna? Vänster, höger. Vänster. Höger. Vänster. Mitten. Nej, mitten var fel. Så, ja, vänta. Vänster, höger, vänster. Vänster. Jag chansar nu, jag vet inte. Jep, det var rätt. Vänta, ska man gå in där? Okej, det var låst, då ska man gå in här. Det här är bara att hoppa rakt fram, tänkte jag säga. Men det var det inte alls, det var bara att... Undvika lasen, det var lava jump. Kan det inte vara något typ extra att man ska gå in i den där dörren där bakom som var låst och hämta en nyckel så att man kan komma in här? Va? Kunde man bara gått över allt det där? Ja, det kunde man inte alls. Det var låst. Okej, då är det inte några mark igen. Uff. Okej, man kanske ska hoppa på det där. Eller så är det bara till typ lite troll. Testa. Japp, man kunde hoppa på det. Fast här känns det som att jag ska... Nej, jag hoppar här. Hopp. Nej! Yes, jag klarade det. Vad var det där? Var det ost eller va? Oh, det är över också. Men va? Alltså det känns som att man verkligen inte ska klara det när det är över också. Men man kommer en bit. Det är bara att hoppa kort. Men man måste ju hoppa rätt så högt då. Men nu klarar jag det. Oh. Oh, vad smalt. Men vad? Den där är ju typ omöjlig. Okej, strunt samma. Vi kör vidare.
Om man har en gravity coil skulle man säkert bara kunna hoppa över den. Jag får gå lite långsamt så här. Så ja. Då var det klart. Ooh, the yard, vad är det? Level 49. Oh, checkpoint. Oh, vad är det här? Oh. Ja, yeah, whatever pill. Man, your cash is in this game. Va? Okej, jag ska spela basket i alla fall, tror jag. Nej, det ska jag inte alls. Va? Vad ska man göra här? Det är som första steget, jag fattar ingenting. Va? Hallå? Läktaren? Nej. Ah, det var bara en utgång där. Jag såg inte den. Jag såg bara nätet. Varför har de en utgång? Ja, det leder vidare. Åh nej! Nej, jag blev skjuten. Level 9 solitära konfirmer, vad är det? Nej men vad? Är jag tillbaka i cellen? Igen, den här tar ju 100 år. Okej, nu är det en isoleringscell som är jättedålig. Haja. Bam. Pip-pop. Vad är det där? Men va? Det här kommer ta 100 år. Pipskjuten. Jag blev skjuten av en sån där sömnpil. Eller kastad. Hon kastade en sömnpil på mig och sen så bara somnade jag och jag blev intagen igen för andra eller tredje. För jag hade först och främst så var jag i domstolen. Men då, det visade jag inte i videon. Men då så vad heter det, tog jag inte fängelse för att jag hade försökt råna banken. Så nu har jag tagit sig till fängelse 3 gånger. Och ett gammalt nedlagt gym. Ett polisgym. Okej. Men alltså, det här hoppet, det går ju inte. Det första hoppet, det är jättesvårt. De andra ser rätt så enkla ut, men den första, den är ju omöjlig. Ooh. Yes, jag klarar det! Bam, bam, boo. Nej, den där var ju också så. En gammal läktare. Alltså varför kan de inte typ till slut vara klara med det här spelet? Det tar ju 1000 år. Jag har suttit här och gjort den här videon i snart. Jag vet inte hur länge. Jag tror inte att vi kommer hinna klart med den här videon idag om... I dagens video om... Jag inte gör en timmes video, tror jag. Äntligen. Alltså jag bara tvärdör. Så, äntligen. Bang. Och bong. Och bing. Så ja. Bang. Så yes, äntligen.
Oh, finns det ingen checkpoint? Det var ingen checkpoint här. Är det någon checkpoint? Ett hål. Level 10! Äntligen! Eller är jag klar? Rymde jag? Lyckades jag? Lyckades jag rymma? Nej. Eller? Nej, eller gjorde jag det? Jag lyckades, tror jag. Eller? Gjorde jag det? Det här fängelset var på en ö hela tiden. Jag tror jag rymde. Eller? Gjorde jag det? Jag ska kolla vilket steg jag är på. 52. Jo, jag tror jag rymde. Eller? Gjorde jag det? Congratulations. Men, rymde jag nu eller va? Ja, jag rymde. Level 10. Vinnarna. Jag rymde. Vilket paradis. Boopio. Vi lyckades rymma från en fängelset. Vilket... Man kan springa genom väggarna. Det var nere i voiden. Där dog jag. Kan man... Va? Nej, men va? Det fanns ingen checkpoint. Så då måste jag göra om allt. Ända. Ja, men det var det. Det var det här avsnittet. Hej då allihopa. Likea och prenumerera så ses vi imorgon. Hej då!